God morgon och välkomna hit, både ni som är här och ni som följer oss via olika digitala kanaler. Vi har den 1 september, höstens första dag och en vecka kvar av valrörelsen. Och vi känner att vi har bra fart i vår valrörelse. Idag är alla vallokomotiven på Botkyrkadagen i Hågelbyparken. Och där kommer också hållas en pressträff med Stefan Löfven och Ardalan Shekarabi idag klockan 11.30. Sen åker Stefan iväg till Ljusdal och Kårböle för att tala på hyllningskonserten för alla hjältar som bekämpade sommarens skogsbränder. Tänkte jag skulle börja med att säga några ord om regeringsfrågan. Såväl Annie Lööf som Ulf Kristersson har ju sagt att de är beredda att köra den frågan som de själva uttryckte in i kaklet. Det vill säga att de ska försöka ta regeringsmakten även om de förlorar valet och blir mindre än de rödgröna partier. Tänkte jag bara lite kort fördjupa så man får förståelse för vad det faktiskt skulle innebära. Och också några erfarenheter från regerandet den här mandatperioden. Det centrala för att bilda regering och få regera landet är naturligtvis att man kan få igenom sin budget och få genomslag för sin politik. Det relevanta är därför inte storleken på regeringsunderlaget i riksdagen utan storleken eller inte storleken på partierna som ingår i regeringen. De borgerliga partierna försöker ofta göra gällande att alliansen ska ställas mot regeringspartierna, SMP. Och det är inte relevant jämförelse. Såväl 1998 som 2002 var Socialdemokraterna ensamt regeringsparti samtidigt som var mindre än de borgerliga partierna. Men genom samarbete med V och MP kunde Göran Persson ändå säkra tillräckligt parlamentariskt underlag. Innan Stefan Löfven 2014 kunde få frågan om att bilda regering krävde talmannen och Moderaterna att Löfven skulle kunna garantera Vänsterpartiets stöd i budgetomröstningen för att säkerställa att man var största konstellation. Om denna praxis skulle följas så bör inte Kristersson kunna få frågan om att bilda regering i ett läge där alliansen är mindre än de rödgröna, med mindre än att han kan garantera stöd från Sverigedemokraterna i budgetomröstningen. Sådana garantier kräver förhandlingar och samarbete, något som i relativt tydliga ordalag har avfärdats av Centerpartiet och Liberalerna. Det är också viktigt att komma ihåg att förutsättningarna idag är annorlunda än 2014. Sen budgetomröstningen senare 2014 har vi en praxis där partier inte längre endast kan förväntas rösta på sina egna budgetalternativ utan också kan välja att stödja andra partiers budgetalternativ när deras egna förslag har fallit. Därmed har det visat sig att det inte nödvändigtvis räcker att vara största block som rödgröna 2014. Man riskerar ändå att få sin budget fälld. Det som skedde när Sverigedemokraterna valde att inte bara rösta på sin egen budget utan i ett senare skede rösta på alliansbudgeten. Vi har också haft ett antal misstroendehot om olika delar i budgeten där man använt det misstroendevapen som finns i riksdagen för att driva igenom sin politik. Det räcker därmed inte att vara största block. Man måste vara större än den största konstellationen som kan tänkas votera tillsammans för att säkra stödet för budgetförslag. Om Moderaterna kan samla stöd både från Sverigedemokraterna och från Center och Liberalerna är sannolikt saken klar. Ulf Kristersson kan tillträda som statsminister, till exempel som ledare för en moderat enpartiregering. Centerpartiet har beskrivit sig själva som Sverigedemokraternas motpol. Trots detta har man inte uteslutit stöd till regering där SD har inflytande, till exempel i form av en moderat enpartiregering. Här finns en risk för att många väljare kommer känna sig förrådda efter den 9 september. Och därför kommer vi fortsätta ställa frågorna till Annie Lööf och till Ulf Kristersson hur de har tänkt sig att de ska kunna regera om de förlorar valet och blir mindre än de rödgröna. Nu ska Peter få berätta lite om den kampanj som vi kör igång idag. Ja, trevligt att vara här och trevligt att träffa er allihopa. Och igår berättade vi om hur vi nu lanserar en ny landsomfattande kampanj för att tydliggöra vad som står på spel i det här valet om en vecka. Det är ju dels en folkomröstning om välfärden men också ett vägval ifall Sverige ska fortsätta vara det Sverige som vi är vana vid. Vårt land kan få en regering som är beroende av högerextrema främlingsfientliga krafter. Och det hotar Sveriges position som ett jämställt, solidariskt och öppet land.
Vi anser att Sverigedemokraternas politik behöver granskas. Många väljare vet inte vad de står för i olika frågor. Och deras egen kampanj, det är ett rätt så tomt budskap. Tittar man på deras valaffischer så kan det lätt förväxlas med vilken klädreklam som helst. De försöker mörka sin politik ända fram till valdagen. Och därför så kommer vi nu att lyfta fram hur Sverigedemokraternas politik kommer att slå mot människor i hela Sverige. Igår så beskrevs i en tidningsannons där Margot Wallström medverkade konsekvenserna av Sverigedemokraternas politik när det gäller kvinnor. Det handlar om sånt som inskränkt aborträtt, vårdnadsbidrag, sambeskattning och slopade pappamånader. Det är en extrem politik som vi inte känner igen för Sverige. I veckan så kommer vi att fortsätta visa på skillnad mellan Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna och att SDs politik drabbar de grupper de säger sig värna. Jag kommer under veckan att synas i annonser i 100 tidningar över hela landet och förklara att man vill se en politik som gynnar pensionärerna, så ska man rösta på Socialdemokraterna. Vi står för höjda pensioner och ett avskaffande av pensionärskatten som borgerligheten införde. För att tydliggöra hur Sverigedemokraternas politik slår i olika stycken så tycker jag det är viktigt att peka på att de inte vill ha någon nedtrappning eller avtrappning av jobbskatteavdraget. Det innebär att i praktiken så får den som tjänar 70 000 kronor 6 718 kronor i sänkt skatt per år. Den som tjänar 100 000 får 17 518 kronor i sänkt skatt per år. Och den som tjänar 120 000 kronor får 24 718 kronor i sänkt skatt per år. Vi menar på att det här är skattesänkningar som är orättvisa, onödiga och kostsamma. De ger de här höginkomsttagargrupperna cirka 2,7 miljarder kronor. Det är det som sker i praktiken. De pengarna behövs bättre på annat håll, exempelvis vård, skola, omsorg. Lägger man ihop det här med att de drar ner 8 miljarder kronor i de stöd och bidrag som går till kommunerna, så ser man ju hur ytterligare snedvridet det här är. Det får ju i sin tur naturligtvis effekter för kommunernas möjligheter att värna verksamheter inom skola, vård och omsorg. Dessutom så slår man vakt om möjligheten att göra vinster i välfärden. Vi ser inte att man ska driva en orättvis politik där skattesänkningarna går till de som tjänar mest. Vi sätter skolans behov före skattesänkningar som gynnar de mest välbeställda. Vi sätter äldrevården före skattesänkningar som gynnar de mest välbeställda. Och vi sätter sjukvården före skattesänkningar som gynnar de mest välbeställda. När det gäller vår politik så har den lett till att pensionärer har ungefär 1100 kronor mer i månaden i plånboken. Vi har förstärkt bostadstilläggen, vi har förstärkt tandvårdsbidraget. Vi vill också stärka garantipensionerna och ytterligare höja bostadstilläggen. Vi har lagt förslag om i genomsnitt höjningar av pensionerna med 600 kronor mer i månaden. Och vårt mål det är att vi ska nå en politisk uppgörelse där vi kan garantera 70% av lönen i pension i framtiden. Ja, sen kommer vi också under den sista veckan göra en digital kampanj där vi försöker fokusera på att tydliggöra alternativen i svensk politik. Och de två huvudmotsättningar vi ser framför oss, det är om vi ska använda den ekonomiska styrkan som vi har fått under de här åren för att satsa på välfärden, reformer för Sveriges pensionärer som Peter var inne på och Sveriges barnfamiljer, eller om vi ska sänka skatten för de som har de högsta inkomsterna. Vi menar att vi har råd att införa en familjevecka för Sveriges alla föräldrar för att vi väljer mer tid i barnen framför skattesänkningar för de som har högsta inkomsterna. Och vi vill samarbeta över blockgränsen för Sveriges bästa. Och att vi sätter det emot de krafter som istället vill, som vi säger, göra upp över anständighetsgränsen och
istället samarbeta med Sverigedemokraterna och högerextrema partier. Och vi hoppas att den här kampanjen på ett bra sätt ska tydliggöra de motsättningarna. Jag kan också notera att Jan Björklund idag återigen pratar om att han vill sätta stopp för nya religiösa friskolor. Men att han inte har stöd för den politiken, varken av Moderaterna, Centerpartiet eller Kristdemokraterna i det som kallas alliansen, men heller inte av Sverigedemokraterna. Så enklaste sättet om man vill ha till stånd ett förbud mot religiösa friskolor är att samarbeta med Socialdemokraterna. Det var allt vi hade att säga för idag. Om det finns några korta frågor innan vi tar bakom snacket så är ni välkomna att ställa.